Hej och välkommen till denna seminarium som har fokus på livscykelsanalys i kopplingen då till den Vinnova-projekt Södertälje och Täljeåtervinning gör tillsammans med RISE och Umeå-universitetet. En särskild välkommen till de som medverkar. John Lin, välkommen John Lin. Hi. Birgit också från RISE. Yes. Och Södertäljes egen stjärna Thomas Ternström. Lite ordningsregler som ni känner till. Kan alla stänga av mikrofoner om ni inte talar så att säga. Så vi har det. Andra ordningsregler är frågorna tar vi i slutet av seminarium, så skriver de gärna i chatten eller raise your hand i den här teamsen så att säga. Tredje ordningsregel, vi spelar in detta. Varför gör vi det? Därför att vi vill sprida det både internt och externt så att säga. Och vi kommer att lägga den på vår digitala Södertälje. Kontexten, Södertälje försöker ta ett samlat grepp kring AI och digitalisering. Det betyder inte att vi lyckas, men det är väl ändå en viktig skillnad mellan att försöka och inte försöka. Och den här Vinnova-projektet är ett led i det arbetet. Försöka arbeta med andra som är så olika oss själva som möjligt helt enkelt. Som ska komma in med det kritiska blicket och fråga, men vad håller ni på med och varför gör ni så där och så vidare. Och den här webbinarium är ett led i det arbetet och den här projektet vi driver har vi 2 rapporter redan publicerat och de ligger på Digital Södertälje. Och den ena rapporten är den här LCA-analysen som har fokus här. Och med detta vill jag lämna över ordet till John Lin och det glömde jag säga att en del av den här seminariet kommer att vara på engelska. De här saker som vi håller på med är såklart globala frågor så att det är väl roligt. John Linde, please take the floor. Thank you, Tony. Good morning, everyone. Welcome to the seminar. And I'm Yunlin Chiu. I'm researcher from RISE Research Institute of Sweden. And today, me and my colleague Birgit will present you the topic about life cycle assessment on the Internet of Things IoT solution in Södertälje municipality, and in the case of that connected to the waste collection system. And today I will give you a little bit background of the system, background information of the system, and then a little bit on how we quantify the system using life cycle assessment. Some first part of the result I will present, and then Birgit will present the rest of the results. So before, let me share my screen. Great. Yes, can you see my screen? Yep, okay. Let's start with next slide, which is I will briefly tell you about what the system. So here is the waste bins, the litter bins in the Södertälje city that which connected with sensors, and these sensors will take the signal of how full the level of fullness of the bins, and then if the bins are full, and this signal will send to a LoRaWAN gateways, and this data will send to the cloud, the Netmore cloud, and then this data will be will send to the network that in Södertälje, and the user, which is the workers, and will connect to the network and get the information how full is the bins, and then they will collect the trash. This is the system we are analyzing. So let's look at the electronic stuff that the real things, that this is the trash bins that in the city, located in the city, and this is the sensor which is installed on top of this trash bins, and these are the
electronics components that use, which is called, these are gateways. This is the outdoor gateways, and this is the indoor gateways. And in the outdoor gateways, there are some accessories that come with it to install it in the pole or something like that in outdoors. So go back to what is the goal and the scope of the life cycle assessment, our study. The aim is we want to estimate the environmental impact of the IoT system in Södertälje, and we want to find out what is the hotspots in this within the system in a life cycle perspective. And the second objective is we want to estimate the environmental impact of the waste collection system with and without IoT system, and we want to see what is the hotspots within the system as well. And the final objective is we want to compare the current and also the future waste collection system, what we can make it better, or how we can make it better. And this including how we do our plan, how we plan and how we do the services. So next is about, well, I will tell you about the method we use is a life cycle assessment. And this study we are conducted following the ISO standard, the 14040 and 44, and also a EU Commission's handbook that EU Commission issue, which is called ILCD. And we also use a software named SimaPro, LCA software, to model the study. And about functional unit here, the functional unit, it means that in our life cycle assessment is the like a unit that we use to quantify the system. In this study, we use a 1-year service of IoT system, which consists of 160 sensors with a lifespan of 10 years. And the second functional unit we use in this study is also a 1 year of waste collection system with or without IoT system support, which consists of 160 sensor and collecting total waste of about 550 tons of waste. And how we do the data collection here, we collected data from Södertälje and also all the suppliers of these IoT systems. This including Norsidans for the sensors and some of the network Netmore portal and some websites and also literature. And in this study, we also we need to use some LCA database named EcoInvent that we use as a background data. So let's this is more like LCA. When we do a LCA, we need how we quantify the system. We call it a system boundary, what we are quantifying. For the IoT system, this is the yellow box that what we are quantifying here. Here you can see there's a sensor, that components, that, and also a gateways, and we have a LoRaWAN that connected with it, and then a Netmore portal that connected with the gateways with the internet. And then after the Netmore portal, we have 3 networking that 3 servers. That one is a Norsidan server, infra control server, and an open data server, which is in Södertälje. These are also connected with internet. And for the waste collection system, we only have a Norsidan server that are used. And for the users, which is users will use computer and mobile phone that connected to the servers. But in this, we didn't include it in our study. For our LCA study, the yellow box is our
scope our system boundary for the IoT system. And for the pink box, for the waste collection system, here it is at the bottom here. You can see the IoT system is, you have sensors that connected to the trash bins here. And we assume that, we the trash bin has no change. It's only that you have IoT system that install on the trash bins. And we have what we assume it will change is on the pink box, which is the transportation and also the production of plastic bags. Others in the waste collection system, there won't be any change. And here, so you can see what we are quantifying here is only the trash transportation and the bags used for the waste. And for this, I would like to, for more details about the transportation, how we do the waste collection, which is the next slide, we will, I would tell you about how the daily operation and the transportation in Södertälje city. And this is information is based on theoretical study. Is not the real study, because last year we have a lot of challenge to collect data, and there are we weren't able to do it. But this is based on information of a pre-study that the sensor supplier done previously. And we know that Södertälje, the workers will go to the, so you can see here is a illustration of how the workers will collect the data, will collect the waste. And they basically, the workers will depart from the Södertälje commune and go to the city to collect the trash. And the we assume that they will collect all of the they will visit all the trash bins in the city, which is total about 160 trash bins. And every day they will go to visit 160 bins, but in one day, but divided into 3 trips. And for example, in the morning they will collect 70 trash bins and then go back to unload the trash in the drift center, and then go back again to the city in the late morning, and then to collect 60 trash, and then later the last trip is about 30 trash bins. And we assume that they will change 100, they will use 160 bags per day. And these bags are made of a fossil-based polyethylene. And so this is I think this is a study that is we estimate the most what will happen. And after we collect all this information and we talk to all the suppliers and get all the information we need for the LCA, and we got the results that I will present here. And this is the results of the climate change impact of 1 year of IoT system service. And it is about 120 kilogram of CO2 emissions per year. And you can see here there is a red arrow here. The thickness of the arrow is the contribution of the impacts. You can see the gateways, outdoor gateways contribute the most impacts, and followed by the sensors, the second, and the Netmore and the North Sudan is not that significant. And we can put it into a percentage, which is more easy for you to understand. And out of the 100%, 120 kilogram
the gateways in total, like for example, including the indoor, is about 50% of the impacts, and the sensor is about 28%, and followed by network cloud is 15 and about 7% for the server. So here, what I want to tell you is the gateways. What we estimated here is, I would say, is the impacts is I think so the failure is so far is only installing. What I have done is about 200 plus sensors, but the capacity for the gateways is more than what we more than that. I think this can be have a bigger capacity you can put in. Yunlin, just a reminder, thanks for a great presentation. So that Yunlin and Birgit, you have 5 minutes left Okay. for the presentation. So we need to keep the timetable. Thank you. Okay. So this is the climate change of impact of the waste collection system. And you can see the transportation, which is I forgot to mention it, which is a HVO that is I mean, the waste collection is contributing about 12 tons of CO2, and the most impact is from the trash bags, which is made of fossil-based polyethylene. And you can see the impact is about 97%. And for later, Birgit will present the rest of the scenario. Yeah, thank you, Yulin. Jag kommer att ta det här liksom på svenska nu liksom, och det är också för att det kanske är någon fråga som dyker upp liksom, som ni har i era huvud. Men vad Yulin visade nu liksom var ju att det är ungefär 12 ton CO2, och det mesta är från plastpåsar. Och här har vi visat olika steg som vi har använt oss av. Vi tänkte jämföra liksom det nuvarande med det framtida systemet, och det första scenariot till vänster, där har vi tagit med att Södertälje inte använder HVO-bränslet. Här har vi använt att de använder dieselbilar istället. Och då har vi använt också att man använder inte fossilbaserade plastpåsar. Då var det recycled, alltså återvunna plastpåsar som finns nu för tiden på marknaden också. Och där visade det sig liksom att det var 50-50. Och då var det redan en överraskning. Okej, nu är det så här. Men vad händer då liksom när vi tar in HVO-siffrorna? Och då kommer vi till scenario 2. Och då var det som Yulin visade hur det såg ut. Och då kunde man redan se liksom att det har hänt ganska mycket genom att använda en annat bränsle i detta läget. Sen har vi ju funderat på liksom hur det kommer se ut i framtiden, och då kommer man till scenario 3. Och där hade vi tänkt att man skulle inte använda plastpåsar överhuvudtaget, och då sjunker liksom CO2-avtrycket för systemet till 500 kilo CO2 istället för 12 ton då liksom, som är ett jättebra värde liksom framöver, kan vi se. Men ändå då dyker det upp liksom att IoT-systemet blir ju liksom större i jämförelse. Om du tar nästa bild, Yulin, liksom, då ser vi nästa slide, tänkte jag. Här har vi räknat några scenarier liksom, vad vi måste hämta in liksom, för att när vi bygger in ett IoC-system då kostar det ju 120
kilo CO2. Och då måste vi hämta in det liksom med systemet så att vi måste reducera transportkilometer med 30% ungefär, 32% var det. För att hämta in liksom det vi har redan spenderat i IoT-systemet. Men jag tror när jag känner till Thomas, då kommer de säkert göra det lätt som en plätt. För att han har massa idéer liksom hur man kan göra för att dra ner transporten och för att använda sig av det systemet. Om du går till nästa, jag tror liksom... Ursäkta Birgit, 1 minut till så att Thomas får lite tid och vi har någon minut till frågor. Ja, jättebra. Då säger jag bara okej. Det är driften som man kan göra någonting på. Man kan koppla på upp till 700 sensorer. Liksom. Och det var tanken med Södertälje tror jag. Och sen kan vi gå till nästa slides. Julin. Ja, precis. Och även om vi bara tar mer 10 sensorer mer kostar det bara 2 kilo CO2 mer om man tar med det. Sen kan vi gå till nästa igen för att snabba på processen. Alltså slutsatsen är liksom att sophämtningen kan bidra till 12 ton var det till och med. CO2 och det IoT-systemet är en ganska liten del om man har det nuvarande systemet, men i framtiden kommer det att vara liksom mer graverande. Genom installationen kan man minska förbrukning med hjälp av inte använda sopsäckar för mycket och ändra det med arbetstagarens tid på sophämtningen, det vill säga liksom att mindre tid används för per sopkärl då. Och mer för trädgårdsarbete tror jag det var. Super, tack you Junlin och tack Birgit. Då går vi vidare. Thomas, en reflektion på dragningen och på rapporten i sin helhet som finns på Digital Södertälje, hela rapporten. Thomas, varsågod. Ja, men precis, den ligger uppe på vår hemsida. Tack för en bra sammanfattning. Jag tycker det är jättekul om man börjar liksom i början att vi liksom kan jobba mer och göra en LCA-analys på det här liksom IoT-arbetet som vi håller på med i 3 år nu. Där vi har väl inte sett jättemånga, det här är väl en av de första, kanske till och med den första studien i Sverige. Och där det är väldigt bra att vi kommer igång med de här LCA-analyserna och hoppas att den här liksom triggar till fler att göra såna här. För vi är i ett skifte där vi tittar vi på Södertälje där vi har kanske 10 olika applikationer uppe nu, olika liksom där vi pilottestar olika, och där då papperskorgssystemet är det stora med 160-200 sensorer nu ungefär, och totalt pratar vi om 300 sensorer. Men pratar vi 5 år fram i tiden så har vi liksom, då pratar vi tusentals, 10-tusentals sensorer i kommuner där vi ser att vi kan hämta hem både ekonomiska kostnader och miljövinster för att liksom då effektivisera arbetet. Och där är det ju viktigt att ta in kunskap kring de här sakerna i ett tidigt skede, för nu har vi ju möjlighet att påverka mer innan de här IoT-systemen byggs upp. Så där är det ju bra att de här liksom IoT eller LCA-analyserna börjar komma igång då. Nej, men för en av mina stora förhoppningar med projektet i stort och där LCA ska bidra, det är ju till det här att liksom vi vill ju ta fram en manual eller metod för hur ska vi välja vilka applikationer vi ska jobba med. Det finns väldigt mycket där vi kan göra, men där liksom fram till idag, och jag tror i Södertälje och i andra kommuner också liksom, så drivs det av
engagerade medarbetare mer än liksom vad är vinsterna, miljövinsterna, klimatvinsterna, ekonomiska vinsterna, och där vi kan ha ett mer systematiskt arbete med det här. Så att vi liksom inte tar dåliga beslut, för vi behöver tänka på att varje grej vi adderar till systemet bygger ju på liksom en kostnad och en miljö- och klimatpåverkan. Varje sensor vi sätter ut så blir ju en kostnad till. Vi har ju till exempel de här, många har säkert sett som vi har i Stadshuset, då har vi ju en sån här skärm utanför varje kontors eller liksom konferensrum. Och där man då kan se om konferensrummet är ledigt eller inte. Och liksom jag har väldigt svårt att se och motivera hur man kan sätta upp sådana i liksom en lokal som i Södertälje. Där vi dessutom har glasdörrar in där man kan se in om någon är i rummet. Men då kan man titta på den här skärmen om rummet är ledigt. Där vi använder teknik kanske på fel sätt. Och där vi alla har telefoner med oss. Behöver vi sätta upp de här plattorna liksom utanför konferensrummen eller inte? Och det är likadant med de här systemen. Behöver vi eller behöver de inte? För går man tillbaka och backar så är det ju liksom, vad är grundbehovet här? I det här arbetet är ju liksom grundbehovet med de här sensorerna är inte och minska miljö- och klimatpåverkan. Det är en del i hela arbetet. Grunden och syftet med det här är att ha en ren och snygg stad. Och där kan man titta liksom, ska vi göra det utifrån ett miljö- och klimatperspektiv, så är det absolut bästa att utbilda invånarna så de inte skräpar ner. Då kan vi ta bort både sensorerna och papperskorgarna, och vi behöver inte köra omkring med bilar. Så där har vi liksom den största miljövinsten, men där är vi liksom inte riktigt idag. Så jag hoppas att vi ska ta fram någonting i det här, en metod för att vi kan titta då och synliggöra behoven och se vilken väg ska vi ta framåt och var har vi vinsten och så vidare. Super Thomas, tiden går väldigt fort, men har väldigt roligt helt enkelt. Så att du får de 2 sista frågorna här. Och den ena frågan, Thomas, och du har 1 minut per fråga ungefär, Max. Hur vill du, var ska Södertälje vara i det här området om 5 år? Ja, vad vi ska vara. Jag hoppas vi har kommit en bra bit på vägen i det här arbetet. Jag tror ju personligen, så tror jag liksom, vad ska man säga, datadrivna beslut, sensorer, IoT, AI, och det har och kommer ha en stor påverkan på vår möjlighet i den cirkulära omställningen, där vi behöver ta bättre beslut, där vi behöver bli mer resurseffektiva, där vi liksom minskar transporter, minskar användningen av resurser och så vidare. Tittar man på den här LCA-analysen till exempel, skulle vi bara gjort det här utifrån ett klimatperspektiv, då hade det egentligen räckt med att byta till fossilfria plastpåsar och fossilfritt bränsle, så har vi gjort en enorm minskning. Men vi har fortfarande samma resursuttag. Vi kör lika många bil med lastbilarna, vi använder lika mycket plastpåsar, men det är en annan råvara bara. Och det är bättre än alternativet innan, men det är fortfarande inte ett hållbart alternativ. Super Thomas, och sista frågan. Vad är Hack for Södertälje och varför ska alla i hela världen anmäla sig till Hack for Södertälje? Ja, precis. Hack for Södertälje är ett event som vi har den 5 februari på Science Week, som vi anordnar 4:e året tror jag i Södertälje, som är ett stort event kring hållbar samhällsutveckling, och där då hacket är ett event kopplat till det här projektet, där vi bjuder in deltagare från företag, privatpersoner, och liksom hitta nya lösningar på de här gamla problemen, och där vi har fantastisk uppslutning än så länge, och där det är fina prispengar också. Jag tror det är 30-40 000 till de som hackar de bästa idéerna, och där vi gärna uppmuntrar både privatpersoner och organisationer att delta med ett lag kanske och så vidare, för att liksom ta de här frågorna vidare. Och det här är ju inte lösa frågor i Södertälje, det här är ju samhällsfrågor i stort som vi ska lösa. Så är man från en annan kommun och deltar med ett lag, så är det ju frågor liksom som ni har på er agenda också. Super, tack Thomas. Jag tänker jag ska hålla tiden. Jag fick en fråga här. Pratar vi med andra
Absolut, vi bland annat Helsingborg som är frågan och så vidare. Så att det här är globala frågor. Va? De är lika aktuella i Rwanda som Helsingborg som Södertälje. Jag vill tacka alla er som tog er tid en sån här tidigt kall torsdag decembermorgon att lyssna in på detta. Jag vill tacka Jon Lind och Birgit från RISE som tog sin tid att medverka och Thomas såklart. Och den här kommer vi att lägga upp på digitala Södertälje och tack för idag och vi hörs framöver. Ha det bäst!